Ja, vi har ett tema denna vecka som är högst aktuellt och angeläget, och vi har kallat det för arga unga män. Det är nämligen så att det är ganska oroväckande siffror. En av fem pojkar som går ut skolan kan inte läsa eller skriva, och det ger väldigt dåliga odds. De halkar utanför vårt moderna samhälle som bygger på kommunikation. Och forskare menar att de hamnar utanför i sociala sammanhang. De hamnar utanför också när det gäller att komma in i relationer med kvinnor, till exempel om det är killar. Och det här leder till en aggressivitet och ett utanförskap. Och nu ska ni få höra två berättelser som handlar just om hur allvarligt det är och vad som kommer att hända om allt fler hamnar i detta utanförskap. Jag har bjudit in Kimmy Åhlén, som sitter här 25 år gammal. När man läser din historia så tänker man att du är nästan 100 år, för det har varit otroligt dramatiska år redan i ditt liv. Du blev under en period nazist och nazistledare. Men ditt utanförskap och den här aggressiviteten började väldigt tidigt. Du var väl bara 12 år eller något sånt där, va? Ja. Du var mobbad. Mm. Ja, det var, innan jag var 12 år så var det just det att jag fick ta väldigt mycket skit för den jag var, och så hade väldigt ljus röst och tyckte om att läsa, plugga. Och de andra eleverna på skolan, de hackade på mig väldigt mycket, var på mig, och så jag fick ingen lugn och ro. Samtidigt så hade jag en diagnos, ADHD-diagnos, sen jag var 3 år gammal. Så varje gång jag kanske fick stryk och sprang därifrån, då var det min ADHD. Vi höjer hans medicin så håller han sig lugn, ungefär. Sa lärare, rektorer, alla psykiatriker också. Det var alla som resonerade på det sättet. Så var det då. Du var en diagnos, har du sagt själv nästan. Mm, jag brukar uttrycka det så att jag var en diagnos, inte en person. Jag var ett problem och inte ett barn. Mm. Och vad hände inuti dig då under den här perioden när du var ständigt ifrågasatt och mobbad? Jag har alltid varit väldigt emotionell, det är fortfarande. Väldigt känslofylld, känsloladdad. Och då så speglade det sig att jag grät och blev ledsen och sprang därifrån. Och samtidigt så kände jag mig så otroligt ensam. Inte arg, inte just då. Det kom lite senare. Mm. Just då så var det mest saknaden av att vara någon. Mm. Du hade inga kompisar då? Ja, få enstaka, men de ville bara inte mina kompisar när andra var i närheten. Utan det var, jag var vad man skulle kalla ett mobboffer. Mm. Men när kom då den här vreden och aggressiviteten som ju växte i dig? Det började strax innan jag gick in i den subkulturen jag gick in i så småningom. Det var i sexan jag blev nollad, doppad i toaletten. Och jag kommer ihåg att det var första gången jag blev riktigt förbannad. Mm. Jag grät inte den gången, jag grät inga fler gånger sedan dess. Jag bara stod och skakade och var arg, men jag vågade inte göra något på de här, men jag blev arg. Doppad i huvudet och doppad i toaletten? Ja. Och det låter som en kränkning som måste ha varit oerhört. Ja, det är klart. Det intressanta med din berättelse är att du så småningom du blir insläppt i ett sammanhang som kunde varit vilket som helst. Men i det här fallet så var det nazister som släppte in dig. Mm. Det började lite komiskt. Jag fann en CD-skiva, Vikingar och Ultima Thule. Och i den CD-skivan så började jag bygga upp en identitet, någon slags gemenskap med de här, där man sjunger om med de här låtarna. Jag började så här, stolt svensk, 100% svensk, och satte upp en svensk flagga, och så kom jag först in. Och sen i det där så började jag gå över när jag började anse att det här är mitt land. Sverige är mitt land, där inte andra människor från andra länder tillträdde till. Det är mitt, och började utveckla den rasistiska jag. Mm. Och började då umgås med en kille, en skinnskalle, som är rasist. Och vi började lyssna på musik ihop. Vi formas väldigt mycket av den här musiken, i alla fall han var redan formad. Och samtidigt då, när jag började klä mig som honom med det här bombjacka, kängor, skinnjacka och så, då alla de här mobbarna, de här som nollade, de kom inte i närheten av mig längre. De hälsade lite försiktigt och funderade lite så när jag gick med den här skinnskallekompisen. Vad var det för känsla inne till dig då? Jag kände mig mäktig. Det var en otroliga känsla. Inte bara att jag kände att de inte gjorde mig något, utan att jag var känd eller ökänd. Mm. Jag hade alltid varit okänd, och nu pratade folk om mig. Och du, i den här ideologin så ingick det att man skyllde väldigt mycket på invandrare. Gud, jag skyllde
i princip allting. Jag projicerade ut all min ilska från den här tiden mot invandrare eller mot människor som sa emot den ideologin jag, jag beredde för. Och då kan man, tycker jag, är så intressant i din berättelse att man kan lägga till. Du växte upp i en förort eller ett område i Karlstad som där inte fanns några invandrare. Nej, inga synliga i alla fall. Du har aldrig träffat egentligen när jag blev bekantat med någon invandrare. Nej. Och ändå hade du det här, eller kanske på grund av det hade du det här. Mm, ja, det var ju en väldigt enkel målgrupp att skylla på. Ja. Det var ju inga i närheten. Och sen så, om sanningen ska fram, så var väldigt många i det här området rasister. Även om man kanske inte visade det så tydligt. Så det var så snacket gick. Det var så vi blev uppfostrade. Kanske inte av just min familj, men av andras familjer, av människor runt omkring. Du hade en mamma som ju absolut inte sympatiserade med dina åsikter och försökte på alla sätt få dig att ta av dig de här symbolerna som du hela tiden hade på dig. Ja. Men hon lyckades inte. Nej, jag vet, jag fick gömma bomberjackan och kängorna ut i skogen i en påse för hon kastade och hämtade mig på nazistfester och så. Men jag hade ju hittat några som faktiskt tog emot mig, accepterade mig. Några som inte slog mig eller kallade mig saker utan skyddade mig istället. Mm. Så varför skulle jag vilja lämna den världen? Mm. Jag trodde inte på samhället. Det var ingen skyddsnät som jag kände att jag hamnade bra i. Men du, det man hör på dig är att du är väldigt verbal. Du kunde, kan jag tänka mig, också få med andra, för du hade bra argument. Du hade ju det här i vreden och kränktheten som en drivkraft. Mm. Märkte du det själv, att du hade makt över andra och kunde få med dig andra? Ja, så småningom blev det ju så. Jag blev ganska snabbt gruppledare för det här partiet, Nationalsocialistisk front. Jag senare gick in där som 14-åring. När jag började bli 16-17 så började jag arbeta som gruppledare i partiet. Och ja, det var klart jag märkte det här, men sen så handlade det mycket om att stärka den här gruppen. Då använde vi som till exempel väldigt mycket våld och så vidare. Det var, om någon försökte ta din plats så misshandlade du den personen helt enkelt. Mm. Och du har misshandlat många personer? Ja, tyvärr sa jag. Mm. Så är det många som har fått råkat ut för min ilska. Och du har också dömts, och när du har åkt in i fängelse så har det inte varit egentligen något märkvärdigt för dig, får jag en känsla av, utan det hade du gjort flera gånger, så det hjälpte egentligen inte dig att bryta det här. Nej, fängelsevärldens rehabilitering är absolut inte den bästa heller. Och samtidigt så var jag van vid våld. Det gjorde mig inte så mycket att människor blev mordhotade eller misshandlade runt omkring mig. Det var knappt någon reflektion alls. Det var... I ditt liv finns också droger. Mm. Väldigt mycket droger som du använder. Vad är det vad drogerna gör? För det verkar ändå som att du har en annan drivkraft ofta, men drogerna blev viktiga också. Mm. Var det för att döva det här samvetet som fanns i dig, eller hade du något sånt? Ja, men det är klart att samvetet det har alltid haft. Bland annat så började jag använda dem sen. Det var en massa dödsfall runt omkring som jag inte var beredd på. Och som jag sa, väldigt emotionell. Lätt för att spåra ur, om man ska uttrycka det så. Och kom i kontakt med droger och började använda det. Och så gick jag in med väldigt mycket drogerna. Jag slapp tänka på någonting runt omkring. Verkligheten försvann och det som att vara en dröm ungefär. Om du går på droger, du känner ingen anledning att du vill sluta i början. Fast i det här undrar man ju hela tiden hur du mår också där längst inne. Jag mår hela tiden otroligt dåligt. När jag kom in i det här skinnskalänget så fick jag väl någon slags självsäkerhet i början som jag byggde upp. Sen så försvinner mycket av det och jag sticker iväg bland annat till Norge en gång för att komma bo där ett år, för att bara komma bort från alla människor. Och vissa perioder med drogandet så... Jag var inte självmordsbenägen, men jag brydde mig inte direkt om jag vaknade dagen efter. Det var väldigt likgiltigt. Var du inte leva. Självmordsbenägen? Var det inte så att du kom till en punkt där du inte ville leva? Jo, senare kom jag dit, men... Innan det så brydde jag mig överhuvudtaget inte. För du försökte faktiskt komma ifrån det så tillvida att du ville ta ditt liv. Ja, jag kom till den punkten och jag orkade inte mer. Det var många vänner som hade dött. Min brorsas mamma dog. Han sitter inne i fängelse. Jag får ringa till honom och berätta att hans mamma död. Den flickvän jag hade då lämnade mig och livet är så stökigt. Jag äter så mycket tabletter hela tiden. Det hjälper inte längre. Tabletterna klarar inte av att koppla bort mig. Jag äter mängder. Så jag tröttnade helt enkelt. Jag käkade så mycket piller jag hade hemma och så hängde jag mig i badrummet. Mm. Och så har du änglavakt, för det är en kompis som går ner dig. Du hamnar på sjukhus
Och du vill verkligen vara kvar där, men det går inte heller. Jag vaknar ju upp på akutpsyk och förklarar att jag kan inte ta hand om mig själv. Jag vet inte, jag klarar inte av det här och vill ha hjälp, men det finns inga resurser, inga platser. Så jag börjar ringa runt till SOS och till behandlingshem, till beroendecentrum. Men det är så lång kötid på allting. Det är ingenting som funkar. Och när jag går ut och sätter mig i rökrummet så pratar jag med en kvinna som har förklarat att begå ett brott. Så får du hjälp. Hon sa det? Så hon sa. Det kändes verkligen som att det är så det går till också. Du behöver begå ett brott i Sverige för att få den hjälpen du vill ha. Och då gjorde du det och så fick du en person som lyssnar för dig som kommer att betyda väldigt mycket. Ja, när jag åkte in på fängelset sen så började jag plugga. Eller jag fick fan börja plugga. Det är rätt tråkigt i ett fängelse. Det är inte så mycket kul att göra där. Så jag började plugga, studera svenska. Jag kom i kontakt med Johanna på Hällby utanför Eskilstuna, där fängelset är. Och jag har människor som lyssnar på mig hela tiden och pratar med mig. Och håller inte på och säger att jag är fel eller att jag är dum eller att jag är korkad. Så som det alltid var i skolan, så som det alltid var när man var ute på stan, överallt. Så hon lyssnade på mig hela tiden och vi satt och snackade om mänskliga rättigheter, feminism. Saker som jag aldrig har brytt mig om. Började vi diskutera och efter 8 månader, ett år med sådana diskussioner så började jag ändra väldigt mycket av mina ideal. Från att du hade Hitler på ditt skrivbord på ett porträtt och du, jag vet att du också haft nazistsymboler på dig på olika sätt, varit väldigt, väldigt engagerad. Så kom du så småningom ur det här, men var det de här samtalen som gjorde det, eller vad fick dig att ändra uppfattning politiskt? Det är dels den här saken i fängelset, absolut. Sen när jag lämnade det här, den här miljön, då handlade det mest om att jag bara bytte sammanhang. Jag började knarka och började vara kriminell. Jag hade inte tid med det, det var inte tillräckligt viktigt. Hade inte tid att vara nazist? Jag hade inte tid, det var viktigare att droga. Och jag var på behandlingshem senare och under utslussningen från behandlingshemmet något år senare efter att jag lämnade så började jag träna på Fight Center hemma i min stad Kristinehamn. Och när jag kommer upp dit så är det väldigt många invandrarungdomar som tränar här och min tränare förberett om att jag kommer komma dit. Jag var ju känd som den jag var. Och min tränare Morgan säger att du får träna med Omed. Och jag tänker, jag vill inte träna med Omed, men jag vill väldigt gärna lära mig boxning. Mm. Så jag började träna med Omed, det var ungefär min första kontakt med en invandrare. Och efter ett par veckor med att träna med honom så började vi ju snacka om privata saker och personliga grejer. Om att han kom till Sverige, hur var det att lära sig svenska? Jag började fundera, hur fan fixar man ens det här? Och ta sig till det här landet med allt krångel runt omkring och börja se det ur hans perspektiv. Jag har bara sett ur mitt perspektiv förut. Du har egentligen aldrig träffat någon som du kunde ställa de här frågorna till. Jag har aldrig varit intresserad av någon. Jag avskydde invandrare, men jag har aldrig pratat med någon invandrare. Mm. Och då hände det något i dig? Mm, det var ungefär första grejerna som började lossna. Sen är det ju så att bli fri från det enorma drogintag och missbruk som du hade. Där krävdes det också en annan väldigt stark emotionell händelse i ditt liv. Det handlar om din mamma, där du bestämde dig för nu måste jag vända det här. För du visste ju vad hon tyckte om det här. Ja, jag hade kommit ut från Hällby. Jag hade suttit ungefär ett år i fängelse. Direkt så började jag dricka, gå på krogen, hamnade i slagsmål. Och sen så, jag var ute i 3 veckor ungefär, sen satt jag häktad igen. Och när jag sitter häktad, när jag kommit upp till häktet så berättar min advokat att din mamma är sjuk. De tror inte hon kommer att överleva. Och det satt jag inlåst med restriktioner på 7 kvadrat och kunde inte hjälpa den människan som har betytt mest av allt i hela mitt liv. Och bröt bokstavligen ihop och det blev känsligt när jag snackade om det. Och så jag lovade mig någonstans där i alla fall att göra allt jag kan. Det får krångla om du vill, men jag ska göra så gott jag kan för att inte sätta mig i den här situationen igen. Jag ska inte in i häktet några fler gånger. Jag ska inte ta några mer droger. Jag ska inte hålla på och krångla så som jag gjort. Och några dagar senare så ringer morsan in till häktet. Jag får prata med henne. Vi snackar kanske 20 sekunder, sen måste vi vila. Hon har fått KOL som blivit förgiftad. Och det var första gången sen jag gick i den där skolan som den där lilla killen. Det var första gången som jag grät framför en annan människa.
Så när jag gick ut därifrån så köpte jag en bukett blommor och det blev inga bärs den kvällen. Och på den vägen är det som man brukar säga, är det så? Ja, det har varit lite krångligt och svårt och struligt och man har fått lärt sig alla lagar. Det finns ju ett par i Sverige och så vidare. Det har varit tufft, det har varit svårt och vissa gånger har man funderat på vad fan sysslar jag med. Jag vet ju hur man får ihop till hyran, jag vet ju hur man tjänar pengar. Men jag har försökt vara så ihärdig jag kan och jag har varit drogfri. Är du drogfri då? Jag har varit drogfri sen dess. Vad står du politiskt? Är du nazist fortfarande? Nej, absolut inte. Jag jobbar på Brottsförebyggande centrum i Värmland och jobbar med just de här frågorna och försöker hjälpa andra ungdomar ur det här. Det finns en annan väldigt viktig person i ditt liv som vi ska ta in här senare. Men innan dess är det en person som du mer eller mindre riktade din vrede på, allt som han stod för. Invandrare som också har varit i den kriminella världen, också en arg ung man, kränkt, och det är Dekan. Idag så jobbar ni ihop och har erfarenheter som är väldigt viktiga för unga människor. Alldeles strax så ska ni få möta dem båda här. Ja, nu ska ni få höra en annan historia. De som sitter bredvid varann nu i soffan var tidigare fiender. Jag vet inte om man kan gå så långt som man säger till dödsfiender, men de skulle aldrig ha suttit i samma soffa. Den saken är klar. Och nu har det skett en stor förändring. Dekan Isat, välkommen hit. Tack så mycket. 22 år gammal är du och har också varit med om väldigt mycket i ditt liv. Kom till Sverige från Kurdistan 2002. Precis. Stämmer, va? Och har växt upp i också i Karlstad. Ja. Och då undrar man det här som jag sa nu, att sitta så här bredvid varann som ni gör. Det var otänkbart för dig förut, eller? Ja, det var det. Det fanns inte i tankarna någonstans. Vad hade du för förhållande till nazister och rasister? Ja, alltså, för mig började det ju redan när jag flyttade till ett nytt land och jag fick väldigt mycket blickar ifrån början och att jag fick bevisa och hävda mig mycket för att visa att jag kan vara lika bra. Eller hur gjorde du det då när du hävdade det? Ja, det var ju genom att vara duktig i skolan och inte göra bus eller om man ska säga. Det var lite så från början? Att det var ifrån början så var det så. Ja. Och det skulle man göra för att det här nya samhället skulle acceptera dig på något sätt. Precis. Men det spårade ur sen, eller? Ja, men det är ju ett... Enligt mig så har det varit rätt vanligt när det blir så här att du måste bevisa att du har rätt och att du kan hela tiden. Så hamnar du, sen kan du hamna i en gruppering där du inte behöver bevisa det här. Utan där de accepterar dig som du är och du blir en del av gemenskapen liksom. Och det blir skön känsla av att man inte alltid måste bevisa. Nej, precis. Och så hamnar man, alltså enligt mig så har alla skolor olika grupperingar, vare sig det är tjejgrupper, killgrupper, det behöver inte vara med invandrarbakgrund, men blandad så. Hur var det för dig då i skolan? För mig så hamnade jag ganska snabbt i en gruppering som kanske av föräldrarna till andra elever såg som en gruppering som inte gjorde saker som var okej eller som var rätt busiga. Var det invandrarkillar som var i den gruppen? Som nej, det var blandat så. Ja, precis. Och i den här gruppen så fanns det också kriminalitet? Det förekom, ja, precis. Mm. Hur blev det för dig då? Du var också inne i den svängen. Ja, men man kunde hamna där vissa situationer, självklart. Sen så, för mig var det väldigt mycket att jag påverkades av olika inslag i mitt liv på den tiden. Och det hände rätt mycket med bland annat polisen och sådana saker. Ja, berätta, för du har ju upplevt det här som många beskriver, att du blir tagen av polisen och upplever en kränkning. Mm. Berätta. Ja, det började egentligen när jag gick i skolan och gick i 7:an, 8:an. Där, så var polisen på skolan och skulle ha föreläsning angående som förebild från polisen. Då. Och jag lyssnade på en låt som den här polisen inte tyckte om. Och han drog ner mig på golvet i matsalen framför alla mina klasskamrater och lärare och alla de här. Och vägrade släppa mig helt enkelt. Utan jag skulle vara där och så frågade han, vad fan är det du lyssnar på? Och sådana saker lite grann. Och som barn så påverkade det mig väldigt mycket. Hur gammal var du då? Vad kan jag ha varit? Det är väl när jag var 13-14 år, kanske 15. Och det blev en kränkning som växte till ett hat?
Precis, mer eller mindre. Alltså det växte till någonting som jag kände att... Varför gjorde den personen så här? Det är ju ändå en polis. Jag kommer från ett land där polisen kanske inte har varit den här positiva i samhället. Utan det har funnits militärer och poliser som har varit väldigt orättvisa. Mm. Och så kommer man till Sverige där man får berättat att här är polisen verkligen poliser. Och det är trygghet och sådana saker. Och så får man det motsatsen bevisat. Liksom. Vi ska höra lite grann, för musiken har varit viktig för dig. Det är ditt uttryck. Och du är en av många hiphopartister som har berättat din historia i texter. Vi ska höra lite grann ifrån en av dina låtar. Mm. En berättelse de flesta inte kan förstå, och det kanske låter konstigt för du kan mitt språk. Jag är från stället där de flesta haft det svårt. Du aldrig varit ifrån där jag varit ifrån. Han fyller bara 15 men alltid varit i misär. Alltid anti, alltid vår förbannade värld. Och han softar för ofta är grabbarna där. När han somnar i soffan brukar han flamma iväg. Att få drömma och glömma, det kan bara göra han glad. Men folk är lätt för att döma, det kan förstöra hans dag. Är det något som ska göras klart, då gör han på sitt sätt. Försöker alltid göra rätt. Han är ambivalent och det innebär att minne bär allt det han har sett. Mm. Precis det du berättade om egentligen. Väldigt... Ja, det handlar inte om mig själv just det här, men det är en stor del av det jag berättar. Precis. Du är idag inte kriminell, utan tvärtom så jobbar du med ungdomar, och det gör ni båda två i ett viktigt projekt. Du är socionom? Precis, utbildad socionom och jobbar på ABF Värmland med just de här frågorna och ungdomar och sådana saker. Och det är också imponerande, 22 gammal socionom, och har ändå haft den här väldigt struliga bakgrunden som det var ett tag. Ja, men precis. En väldigt viktig person som förenar er två sitter här bredvid och har lyssnat på er. Christer Mattsson, välkommen in. Du är lärare, och Christer har länge arbetat med unga i bland annat Kungälv, men också i Karlstad. Välkommen hit. Tack. Du var med till och med på den tiden när John Rån, en väldigt uppmärksammad dödsmisshandel, där han misshandlades av nynazister under 1995. Mm. Så du har varit med länge. Du har lyssnat på dina två killar här. Vad tänkte du? Du såg stolt ut. Ja, det är klart jag är stolt. Det oerhört roligt, det är nästan lite overkligt, men det är skönt att en del stories tar den här vändningen. Mm. Alla gör ju inte det. Vad är det som är så speciellt, tror du, med ditt sätt att bemöta den här typen av killar? Därför att det är ju så att det vi hörde här var ju att det är ingen egentligen som har tagit sig tid att lyssna. Ja, men kommer en nazist så kanske många bara gör så där. Mm. Lyssnandet är ju en oerhört viktig del. Efter mordet på John Rån så fick jag uppgiftet av Kungens kommun att ta reda på vilka är det som hamnar i de här grupperna, varför gör de det, och vilka är i riskzon och hur ska man förhindra det. Och det finns en del gemensamma faktorer, men de har ofta ganska olika bakgrunder in i det. Mm. Så om jag vill hjälpa människor att utveckla dess livsposition, oavsett om jag jobbar inom socialtjänsten eller om jag jobbar inom pedagogisk verksamhet, skolverksamhet, så måste jag förstå vad är deras utgångspunkt. Mm. Jag hade en av mina tidigare elever som tog sig ur den gängvärlden. Jag frågade honom långt senare, vad var det avgörande? Mm. Mm. Han sa att ja, du höll tyst så länge så att jag hörde till slut vad jag själv sa. Mm. Intressant. Men meningen säger rätt mycket, och du får hålla inne med dina känslor vad du då känner. Och inte. Nu är det ju så att det som är så spännande med er två är här sitter ni bredvid varann och nu ska ni jobba ihop för att förhindra att de här olika, om det är kriminella gäng eller nazistgäng, rekryterar nya unga, arga killar. Mm. Hur ska ni göra? Ja, jag har en hel del idéer på vad som kunde ha hjälpt mig, eller vad som hjälpte mig också väldigt mycket. Och det är att ge ungdomarna någonting att förlora, brukar jag säga. För ofta så har de här ungdomarna ingenting att förlora, och därför så spelar det ingen roll. Det finns inga konsekvenser i det man gör. Och från mitt plan så är det mycket kulturellt att komma till uttryck på både musik, bild och film och sådana saker. Att etablera någonting som man inte vill förlora. Precis. Mm. Vad tänker du? Vad ska bli din vägvisare för de här personerna? Vad ska du jobba med? Berätta om dig själv. Jag jobbar ju på Brottsförebyggande centrum i Värmland. Där vi jobbar mycket med just de här frågorna, och vi försöker
försöker sprida det här på något sätt. Jag jobbar bland annat som föreläsare. Jag försöker träffa ungdomar, prata med ungdomar. Framförallt lyssna på människor. Jag brukar inte vilja titulera mig på något sätt. Utan det jag vill jobba med det är att försöka få någon grabb i min ålder kanske. Eller någon tjej. Och slippa bära den här tunga väskan själv. Kanske vara med där på vägen och finnas där när man vill släppa ner den. Kan du identifiera ett mobbingoffer? Ser du på en person? Ja, det tror jag. Mm. Ja, för det är jag har väldigt lätt att prata med dem i alla fall. För de känner en identitet med mig. Det blir väldigt enkelt för dem att snacka med mig. Mobbarna är ju på ett sätt också ja, de som går in i samma värld. Ja. Mm. Vad betyder det att ha en person som Christer som har lyssnat på er? Det betyder väldigt mycket. Mm. Det var en person som ofta så träffade jag på personer i skolan och sånt som alltid sa antingen att du ska inte göra så här eller när man väl hade gjort något så sa de bara vad jag sa. Och sådana saker gick aldrig in för mig att bara för att de sa vad jag sa så hjälpte det inte mig utan här var det en person som kom och visade vad vissa saker kan leda till. Den här vägen finns och så, alltså alternativ på olika vägar och så väljer man det man tycker är bäst. För det här det intressanta som Christer säger är att till slut så börjar man höra vad man själv säger för att han inte säger någonting. Var det så? Ja, ungefär så. Ja, men det blir ju så. Men grejen är att just då, när jag var med i en del i toleransprojektet i Värmland så jag var inte intresserad av att lämna då. Men vi pratade, lyssnade, vi snackade. Och när jag sen ville börja jobba med det här, syssla med det här, då visste jag vart jag kunde höra av mig. Och det är det som jag tycker är så bra. För man kanske sparar väldigt mycket tid. Du kanske fortsätter in det. Fast du med i toleransprojektet, det kanske inte händer något till dig. Det kanske tar 3-4 år. Och sen lämnar du. Och då har du alltid haft någon person som har följt dig hela den vägen. Som du litar på. Ja, och då har man sått de här tvivlen. Och det börjar kanske gro någonstans inom en. Är det det du ser? Att det är så att det här gror. Man kanske inte får vara för otålig för det kanske är en process som tar lite tid. Ja, så är det definitivt. Under de senaste 2 åren har vi jobbat ganska mycket i Sverige med hur man ska minska rekrytering till våldsbejakande extremistgrupper och förbättra avhopparverksamhet. När du säger man så kanske det ska vara tydligt. Ja, regeringen, avgående, eller den regeringen som lämnade, tillsatte utredningar och vi hörde att Stefan Löfven var ute och sa att det ska bildas ett nytt nationellt resurscentrum kring de här frågorna. Och jag tror att vi måste sluta och skilja på förebyggande verksamhet och avhopparverksamhet för det är en och samma process. Många av de ungdomarna jag har jobbat med under 20 års tid börjar jobba med den om låg riskzon. Flera av dem har blivit aktiva extremister efter. Jag har jobbat med dem, men jag har fortsatt att ha kontakt med dem. Några har haft lite hemlig kontakt med andra har varit väldigt öppna med att de har kontakt. Varför vill de ha kontakt med dig? Alla människor har ett inre tvivel ändå. Den rena fanatiken, det den har lyckats åstadkomma är ju att göra sig kvitt sitt tvivel. Det är klart att vi alla överväger vilka handlingsalternativ vi har. Någon måste ju finnas och ge precis som det kan säga, visa på en alternativ väg. Och det har vi och drogerna där, som vi också kunde höra här, som Kimmy berättade, att det gör ju att man ibland försöker döva den där andra rösten som är tvivlet. Och det handlar ju väldigt mycket om sammanhang. Jag har ju ingen direkt positiv erfarenhet av att ungdomar avstår att använda droger därför att droger är farligt. Droger blir ju en ersättning för andra meningsskapande sammanhang. Det är oerhört mycket i vårt skolsystem som är uppbyggt kring att jag gör mina val. Jag har min individuella utvecklingsplan, det är mina betyg, vad jag ska ta vägen. Men när man växer upp så behöver man ju ett sammanhang också, att man måste lyckas med någonting tillsammans. Och det är ju en stor del av grejen med toleransprojektet att vi för samman elever med väldigt, väldigt olika bakgrunder och vi har ett gemensamt mål. Jag hoppas att regeringen, den nya, lyssnar på er nu och tar till sig era erfarenheter. De borde använda er. Jag vet att många står i kö på att få vara med i de projekt du har och även de som det går väldigt bra för. Och det förstår jag också viktigt att alla är med i det här. Hörrni, jag skulle kunna prata länge med er alla tre, men tiden är ute nu. Tack för att ni kom hit. Och ni där hemma, hör av er på Facebook med kommentarer. Dessutom ska jag berätta att imorgon har jag både Jonas Gardell här och dessutom en annan Jonas Karlsson. Båda aktuella och spännande personer. Var med imorgon och lyssna.